Hejsan hejsan! Karina heter jag. Välkomna till min kanal ifall ni är nya och välkomna tillbaka ifall ni har varit här förut. Idag så tänkte jag att jag skulle testa några röda läppstift. Det var ett tag sedan jag köpte dem och jag har väntat på det här optimala tillfället att spela in. Jag vet inte ifall det har kommit för att jag har väldigt torra läppar. Med fnasiga här efter min... Jag var sjuk en vecka här nu. Så att då blev... Ja, mina läppar havererade. Men jag provar i alla fall nu. Det är en ny placering också. Alltså jag skulle vilja ha er rakt framifrån så här. För att ljuset ska bli jämnt placerat i ansiktet. Nackdelen nu är ju att jag tittar snett ner på er. Bäst är ju om man kan ha er snett uppifrån. Så man kan trolla bort den här fina dubbelhakan. Jag vet inte om ni har märkt det. Men jag har ju totalt snöat in på röda läppstift. Det började före jul. När jag började göra lite gröna ögonskuggsminkningar. Och satte på röda läppar. Och jag bara bam! Det här är min grej. Alltså röda läppar. Så efter det så är det enda jag kollar efter det röda läppstift. Och nu har jag alltså köpt 4 stycken nya läppstift. Och det är inga mindre än Marilyn Monroe läppstift från Max Factor. Och det är de här Marilyns ikoniska läppstift. Hon var ju ambassadör för Max Factor. Så att Max Factor gjorde ju då en optimal Marilyn färg. Och det resulterade i nuvarande 4 stycken olika färger. Nu ska vi se, nu ska jag hålla dem, försöka hålla dem på något snyggt sätt nu då. Ska vi se, här ser de då ut. Och ni ser ju färgen här nere, det här är 1:an, 2:an, 3:an och 4:an. Och jag tänkte faktiskt vara så busig så att jag tänkte inte tala om vilket av de här läppstifterna som är matchat för mig. Anledningen till att det finns 4 stycken, det är ju att de är matchade då efter hudtyp. Så att, vad ska vi säga för någonting? Det är en som är matchad perfekt för om man har varmare hudton, lite gulaktig som jag har då. Det finns en som är perfekt om man har kall hudton och lite rosa underton. Sen finns det ett läppstift som är en blandning egentligen av som har både av de varma och kalla tonerna i sig. Och sen har vi ett läppstift som är perfekt för lite mörkare hudton. Jag tänkte ta dem i ordning 1, 2, 3, 4. Och det här är då ett. Och den heter Ruby Red. Så står det ett där under, så står det Ruby Red. Och ska se här hur själva läppstiftet ser ut. Och jag har väntat så himla länge på det här. Jag tar och visar det här. Wow. Så ser det ut. Och det är X:et där för Max Factor. Och jag tänkte faktiskt göra så att jag swatchar. Swatchar den först. Ja, den är inte särskilt täckande måste jag säga. Nu swatchar vi 4 drag tror jag. Oj, ska vi se. Det var 1:an. Sen tar vi 2:an. Och den heter Sunset Red. Åh, de doftar gott. Så här ser det ut. Jag är så rädd att dra upp dem. Jag är så rädd att man ska råka stöta till den. Sen havererar den. Jag swatchar även den. Ja, 4 gånger behöver den ju. Så där, nu tror jag ni ser. Det är 1:an och det är 2:an. Sen tar vi
trea. Den heter Berry. Så. Ja, det är svårt att se Berry. Åh, de doftar jättegott. Ja, den ser likadan ut. Så här ser den ut. Den var inte heller så heltäckande. Trean där. Ett, två, tre. Sen tar vi det fjärde nu då. Och det har jag råkat stöta till när jag skruvade upp den en gång. Här kändes lite mer täckande, måste jag säga. Doftar lika gott. Så ser de ut då. 1, 2, 3, 4. Kan ni redan nu gissa då för er själva vilken ni tycker verkar vara den som ska passa mig bäst? Och vilken ni tror är för kall hudton, varm hudton, för lite mörkare hy. Och vilken som är den klassiska. Så här kanske då. En, två, tre, fyra. Jag är ingen mästare på sportsa. Okej, då börjar vi med ettan nu då. Och nu gör jag det här utan någon läpppenna. Kanske måste ha en. Jättekrämigt. Jättekrämigt och jättemjukt. Är det. Så ser det ut. Vad tror ni om det här? Kan det här ha varit hennes klassiska röda läppstift eller inte? Våtservetter, baby våtservetter. Vilken bra uppfinning det är. Så, jag tror jag har fått av det. Nu tar vi det andra då, som var Sunset Red. Lika mjukt det, och det blir alldeles raspigt på ytan av mina läppar. Kanske ska ta glasögon och så att se finare. Tror ni? Var det här hennes klassiska röda kanske? Alltså det är jättebra det här våtservetter. Tar bort precis allting. Jag kan tänka mig att det inte är så jättehållbart det här läppstiftet. Jag tror inte det håller en hel dag inte, utan jag tror man behöver bättra på. I och med att det faktiskt går bort så pass lätt. Nu tar vi det här tredje som heter Berry.
Oj, det här ser inte snabbt tycker jag. Inte lika täckande. Så. Ser det ut? Berry. Vad tror ni? Jättefint. Alltså jag tycker alla tre år är fina. Måste jag säga. Och doftar gott gör de. Och lätt att applicera också. Sen tar vi det sista då. Cabernet. Så ser det ut. Så gör vi för att få bort dubbelhakorna. Det var nummer fyra det här, Cabernet. Har ni någon aning? Det var alltså den här fyran. 3, 2, 1. Ska jag avslöja sanningen? Åh, mina stackars läppar. Är så torr. Jo, så här ser det ut. Det här första, Ruby Red, det är ju då mer rosa. Och det här är då hennes klassiska röda läppstift. Men det har också lite mer, lite varma undertoner, så att den passar både kalla och varma hudtyper. Och det är den här som brukar kallas då The Iconic Red. Den här tvåan då, det är Sunset Red. Och den här är ju då varmare och lite mer orange ser man ju då. Och den är ju då för gula undertoner. Och den här är då till för min hudtyp. För jag har ju lite gula undertoner i min hud. Och den är lite mera bränd orange eller man skulle säga då. Sen den här tredje, Berry. Det är ju då för kalla hudtoner. Och den är ju mer rosa. Och lite mer korall. Lite mer korallaktig också då. Sen den här fjärde då, Cabernet. Det är ju då för lite mörkare hudtyper. Och lite fylligare färg också är ju. Och den är ju då röd, ja lite röd körsbärs skimrig. Ja. Det var dem. Så nu tänkte jag först sätta på mig den här klassiska röda en gång till då. Och sen tänkte jag avsluta med den som ska vara för mig då. Oj, oj, oj. Raspar runt. Så. Klassisk röd. Jättefin tycker jag. Här skulle jag mycket väl kunna ha på mig. Va? Även på dagen. Till jobbet. Sen tittar vi på den som är för det varmare hudtonerna. Lite gulaktigare. Sån som jag har.
Och det är ju så att, måste jag säga att nu när jag har börjat sminka mig, nu när jag sminkar mig rätt så mycket, att jag har faktiskt börjat se det här då med färger och vad man kan göra med färger. Och att väljer man då en färg som passar ens hudton så tar det upp huden, ser bättre ut och blir, alltså det smälter ihop på ett helt annat sätt än om till exempel jag skulle ha på mig ett mörklila kallt läppstift. Då skulle jag se sjuk ut. Jag skulle se väldigt gammal och sjuk ut. Till skillnad från det här då. Där jag tycker att, ja men det här är ju en fin, lite orangeaktig färg. Och jag älskar ju orange. Så att ja, det här är nog min favorit då. Skulle jag säga. Den här och ettan. Ja, det var det. Tack för att ni tittade. Hoppas ni gillade den här typen av sminkvideo. Och ser fram emot att använda de här färgerna sen i mina kommande sminkningar. Verkligen. Okej, tack för att ni tittade. Hejdå!